Har ni den där hemma? Det kanske är ont om fri golvyta då post och verktyg ligger och dräller överallt. I så fall ska ni titta nu när Martin Timell och de andra i Äntligen Hemma visar hur man får ordning och reda på sina saker. Äntligen Hemma presenteras av Järnia. Det kan vara mycket praktiskt med ett ställe att arbeta.